Fan startar man den här då? Har tändningen igång så du trycker ner där. Ja, dörrknappen. Jajamän. Rätt framme i korsningen. Nej, jag har inte gjort det igen. Jag kunde inte göra det förrän den risktvåan är färdig. Nej. Vad sa du? Ja, nu den 11:e tror jag det är. Ska vända på plan här eller? En grej som jag måste fråga, ska man använda blinkers när man kör runt så här? Fast det är ju privat område, det borde man inte behöva göra. Ja. Ja, vill du stanna eller vill du köra? Ja, men det känns trevligt. Den är ju trevligare än den andra skolan, sa jag. Du vet, sådana här korsningar har jag glömt av hur de funkar. Jajamän. Hur ska vi lägga oss nu då? Har vi fram i mitten då, antar jag. Oj, men det är bilskolan online då. Kommer en bil där. Någon Suzuki typ, tror jag. Om det är något du vet du vad de andra skolan kör? Men du kör en likadan hoj nu eller? Som jag kör? Ja.
treans växel, är den lämplig här eller? Jag tänker på varvtalen, nu är ganska låga, men jag är ju så jävla van med diesel, du vet. Jag har fått lite skäll att den ligger på för låga varv. Exakt, det är sällan var bara blinka ut och så är det glömt sen. Det är så på bilar, vet du, då stänger jag ju bara i en växel och så, eller vill säga en sån, den slutar den blinka efter en stund. Ja. Det är ju det här med placering då jag är jävligt dålig på. Vänster. Plötsliga stoppen var inte van med heller. Ja. Då går den. Det blir tvåan direkt där. Ettan. Det blir alltid tvåan på alla hojar uppe när du kör neutralen upp. Ett ettan då. Eller neutralen då.